Hejsan! Välkomna tillbaka till min lilla kammare. Idag är det fredag den 17 augusti och den 27 dagen på mitt 80:e levnadsår. Jag ska sjunga en liten friarvisa. Den skrevs av Bengt Henrik Alstermark och han levde år 1800 till 1840, så det är en riktigt gammal visa. Men Alf Preussen sjöng in den på 50-talet och det blev hans stora genombrott i Sverige. Och jag vet inte hur många Anna jag känner. Vi hade ett tag inom familjen tre stycken Annor. Och för att skilja dem åt oss, då kallar vi Rubens Anna för Ruan och Jonas Anna för Johan och Tobbes Anna för Toan. Men Toan blev sur och lämnade familjen Bolin. Ja, sen har jag givetvis Anna-Karin. Men jag ska sjunga då den här Alf Preussen som heter Lilla Anna. Lilla vackra Anna, om du vill, hör dig mitt heta hjärta till. Jag är öm och trogen och i dygden mogen, tycker om att vara kär och gill. Minns du hur vi lekte alla dagar, smekande varann som mor och far. Redde ler med handen, byggde hus i sanden, akullet och lustigt livet var. Men den goda tiden snart försvann. Jag lärde tröska och du spann. Du gick vall i skogen och jag körde plogen. Enda sällan såg vi varann. Blott när sommaren stod i blomsterglans och när julen bjöd oss upp till dans, kunde vi få råkas, råna, le och språkas. Aldrig någon större glädje fanns. Så det varit här i många år, aldrig någonsin läkas mina sår. Aldrig blir det roligt, aldrig det förtroligt, om jag inte Anna råkar få. Kära Anna, när Gud skapade dig, tänkte han helt visst din nåd på mig. Kom att jag mig giva och min maka bliva, så ska det bli skönt på livets stig. I en liten stuga ska vi bo, leva med varann i frid och ro. Låta barnen kära, Gud och kungen ära, det ska bli så roligt mot du tror. Sist vi följas åt i himmelen, råka far och mor på nytt igen. Bliva åter unga, börja åter sjunga om den evigt trogna kärleken. Lilla vackra Anna, om du vill, hör mig ditt heta hjärta till. Jag är öm och trogen och i dygden mogen, tycker om att vara kär och gill. Till alla Annor, tack för idag och välkommen tillbaka i morgon.